Äntligen är det dags för seriepremiär 2013 i Elitserien och vi ska möta Smederna imorgon. Ja, Ikaros Smederna vet att de vill bli kallade. Häftig första match, nykomlingar. Värvat riktigt bra, Jonsson framförallt, Laguta såg vi igår hur fort han kan åka. Zetterström tillbaka, de har ett väldigt intressant lag och ja, absolut ingen lätt uppgift. Tittar vi på dina laguppställningar så är det lite strul kring laget, Stefan. Ja, det vart ju så nu med Hancock som kraschade våldsamt förra helgen i Polen. Men testade på GP i lördags, kanske inte skulle ha kört överhuvudtaget, Greg Moore inte bra. Det är egentligen första gången som man slår det i huvudet så rejält som man gjorde och har lite minnesluckor. Så att, då ska man inte köra speedway. Och jag pratade med Greg och jag pratade mycket med det här. Och han, minst en vecka måste Greg vila för att komma tillbaka. Så att, tyvärr, vi hade behövt haft kaptenen kan jag säga. Han, lite svårt på vissa hemmamatcher föråt givetvis. Men när det hettar till hit 14 och hit 15 då levererar Greg. Så att inget bra. När en 43-åring slår sig så pass som man gör i huvudet. Funderar man lite extra? Hur är det Stefan? Du åkte också länge. Är man lite fundersam när man åker på en sån där smäll? Ja, du ser vad som har gjort med mig med alla skador på skallen. Nej, men, ja, men det gör man absolut. Och man klarar ju inte smällarna lika bra när man är lite äldre. Absolut inte. Nu är Greg väldigt, väldigt vältränad. Säkert mer vältränad än många andra ute i speedway-cirkusen. Men det är klart att det tar lite hårdare. Och framförallt Greg som inte har slagit i huvudet förut på det här sättet. Så får man någon tankeställare. Och det ska man få också. Skallen ska man ha med sig livet igenom. Så. Och det är en lång säsong. Vi riskerar absolut ingenting nu i början. GP:t så börjar han med två nollor. Sen kommer han igång lite grann. Ja, jag pratade lite med honom om det där. Han var inte alls i slag i början där och han sa till sig själv nu ska jag bara fokusera allt på att vinna starten och det gjorde han och då gick det ju bättre men han sa att det var långt ifrån optimalt. Blir tyvärr frånåkt av Golob i sista där, tappar semifinalplatsen, 8 poäng, tappar lite grann till täten. Ja, men det som man säger, det är ändå 8 poäng som man får med sig från tävlingen istället för ingen så... Nu är han en bra bit ner i listan och kommer bli jättetuff med honom, men har han ett par bra GP så är han uppe igen. Stefan, vi har snackat om det innan lite grann under vår GP-sändning. Svenskarna, det här är inte bra för svensk speedway. Nej, men för svensk speedway absolut inte. Det är ju de som får ögonen på sig som kör GP-cirkusen och den form de är i nu just i GP är absolut inte bra. Jag vet inte varför riktigt det har blivit så här. Jag tycker inte de sticker inte ut med sina uttalanden. Jag vet inte vad de har för målsättningar men jag vill ha den här pondusen att de siktar på att bli bäst, siktar på att vinna varje tävling. Jag hoppas de gör det men jag vill ha lite mer utåt attityd från dem och givetvis så gör de allt i sin makt för att vinna hit och göra bra resultat men just nu så varken de har det inte. Antonio går ut och är helt oslagbar i 2 år hit och totalt tappar det. Det är inte bara han utan det är teamet runt honom där som måste agera bättre med inställningen på cyklarna för det var det handlar om. Så att inget bra och det är svårt för mig att sätta fingret på vad det är men de har mycket att jobba med. Chris Holder blir onekligen 2 och åker snabbt. Ja, han åker snabbt. Han åkte riktigt bra tycker jag. Han fick till starten på ett bra sätt. Han fokuserade mycket på cykeln, hur den skulle gå från starten. Hade han lite sämre fart ute på banan. Så han chansade lite där. Såg man i finalheatet eller de heaten när Emil som en fantastisk speedway visade upp det gammalt gott slag från Emil som var helt oslagbar. Men Holder är jättenöjd med de poängen. Det vet jag. Jag ser team Seifertinom lite grann här som har satsat successivt efter den här medaljen han fick tidigt när han kom in. Är det här en kommande världsmästare? Ja, men det sa vi tidigt att det var. Sen gick det kanske lite för bra för tidigt för honom. Han fick ögonen på sig och satt mycket press på sig själv. Och, första åren där var han ju mycket mer vild än vad han är nu. Och åkte lite på ett annat sätt. Men åkte på några riktigt hårda skador där som fick honom att tänka till med. Och han var väl en av de förarna som åkte fortast in i sväng. Alltså flera kilometer fortare än många. Sen han fick den här kraftiga svängen, det smällde, jag tror det var i Prag. Då har han en liten annan åkstil. Men han är en coming världsmästare, absolut. Vi går tillbaka igen till det som komma skall på tisdag. Då just Jonsson kommer, Zorro, Zetterström, Peter Karlsson. 3 killar som kanske har nått sitt bästa när det gäller speedwayen. Ja, det kanske de har. Men framförallt PK vet vi vad han kan. Zorro med har väl haft sådär i ligaspeedway. Men
Man vet vad de kan, man kan inte räkna bort dem, och får de en bra start på tävlingen så kan det bli hur många poäng som helst. Båda två bidrar ju med den här lilla känslan tillsammans med Jonsson då. Jag tror de kommer dela mycket på det här och hjälpa de yngre killarna som har längre ner. Och, jag tror Smedna är ett sånt lag som får de vara skadefria så är de och nosar lätt på en semifinalplats. Och det tror jag. Du är orolig över tisdagen? Jag är orolig. Det är jag inför de flesta matcher. Då är det då man är på tår, då man känner att man är laddad. Så att, vi förlorade förra årets premiär mot Ackarna. Då var jag inte glad, kan jag säga. Nu har vi kapten Greg borta, så att, det är klart att jag är orolig. Men det ser onekligen bra ut ändå. Jag tycker vi får en bra mix i laget ändå. När vi tittar på laget, vad är det du vill se från position 1 till 7? 1 till 5 måste vi plocka mycket poäng, så är det bara. Vi har två unga svenskar, Rosén, förstaårssenior, och unge Engman, 19 år bara, på reserven. Hans premiär, första elitserie hit, så att kan inte sätta någon press på de här grabbarna att de ska ta mycket poäng, utan där de tar det är bra. Rosén, absolut, han ska vara och nosa på en 6-7 poäng, det kan han göra utan problem. Utan det är 1-5, Holder framförallt som ska leda det här laget som kapten imorgon istället för Hancock. Sen är lite Janowski, Pavlicki, de är, vet inte riktigt vad man har dem. Janowski åker fruktansvärt bra i Polen, mindre bra här i Sverige har han gjort tidigare år med. Och kom ett rejält snack med Janowski inför matchen imorgon att nu är det allvar, nu gäller det att ta mycket poäng för att det kommer att krävas. Han börjar, om vi tittar på matchen förra tisdagen mot Hammarby, så börjar han med 2-0 för att skärpa till sig. Hade du ett snack med grabbarna lite grann i mellanåt? Hade du en kommunikation med Janowski? Ja, det hade vi absolut. Och, de har en förmåga att vila bort sig med uppsättningar på cyklar, tycker jag. Det borde vara mer att de klarar av. Det ska inte behöva gå två hit innan man börjar ändra och hitta rätt, utan elitserien, då gäller det att vara på tå från början. Man kan inte säga att jag hade fel inställningar när jag hade gått två hit, utan det krävs imorgon, absolut. Det är våran hemmabana. Men samtidigt så ser man cyklarna, de kommer med nya motorer. Ett år då funkar det här, nästa år då funkar det absolut inte. Så den här träningsmatchen här mot Hammarby är enormt viktig. Pratade med Staffan där uppe. Vi är ju faktiskt kvar ett år till, får vi säga. Tummen upp för Staffan. Jag skulle vilja fundera lite grann på banan. Hur bra är det egentligen att det ska bli fint väder för banans kvalitet? Det är bättre att det regnar som idag. Då skulle det helst regna hela dagen och hela kvällen. För då får man en optimal bana dagen efter. Då harvar man upp och vattnet kommer ner djupt. Nu kan vi göra så att vi harvar och vattnar. Men att så här varmt så dunstar det bort väldigt fort. Men får inte klara på vädret. Imorgon hörde det skulle bli 21-22 grader varmt. Och det, ja, folkfest borde det bli. Fullt på vippen hörde jag, och vi hoppas, för fansen är viktiga, Stefan. De är jätteviktiga. Jag hoppas det kommer mycket från Eskilstuna med. Roligt att de är tillbaka i elitserien. Där hör de hemma med den fina anläggningen. Och, två killar som leder laget är Jimmy Jansson och Stefan. Jag tycker det är för sköna killar som jag välkomnar in i sporten här i finrummet i elitserien. Så att, det ska bli häftigt. Försökte de lura dig med laguppställningarna? Ja, jag pratade med dig igår om det. Nej, de la in det där igår och lekte lite. Så att, men det hade det på känn. Och sen måste vi släppa bomben. Stefan Andersson. Tränare i Polen för polska Gneisno? Nej, absolut inte. Nej, det var lite komiskt. Jag fick ett samtal precis innan när vi träffades. Så att om jag kunde ta över som coach i Gneisno. Men jag vet inte om det var allvar. De får mejla. Det märks. Kan ha varit en luring från polackerna? Ja, eller så var det Smedna som ringde. Och de har väl polacker där uppe som kan ringa. Vad skulle det innebära, Stefan? Du har precis fått samtalet, så vi fick det för en liten stund sedan. Vad skulle det kunna innebära för din vecka, hur den ser ut? Du lämnar Greg för tidsbrist för familjen. Hur skulle en sån kunna se? Hur ser en polsk vecka ut? Ja, det är så pass nytt, så jag vet inte. Jag måste se över situationen och kolla med min arbetsgivare Piraterna först och främst. Jag har ingen aning, men det är en frän grej, absolut. Jag skulle vilja ner där och rota runt lite i de polska kontoren där med förarna. Det skulle vara fränt faktiskt, men Gneisno, jag har kört många år i Gneisno och har många vänner där, så att men vi får se. Det är långt dit, absolut. Nu är Piraterna. Vad är det som, vilka förare har de i Gneisno? Jag vet knappt inte. Lindbäck körde, Saga körde, Watt körde. Men de har Ullameck, Svidelski. De har ett bra lag, så att de har väl inte fått till det som de har velat förmoda. I Polen så är det hård kultur. Där gör man inte som man vill som coach heller, utan det är resultat som gäller. Det är bara Stefan Andersson. Ja. Mina damer och herrar, hjärtligt välkomna på tisdag imorgon.
då klockan 19.00 så drar vi igång premiären Piraterna Smederna. Vill du säga någonting Stefan innan vi lägger ner? Nej, det ska bli fint väder. Vi behöver allt stöd vi kan och gäller att komma till Motala Arena imorgon kväll här. Så att, och varmt välkomna till alla Smedfans som kommer ner och tittar. Det kommer bli en kanonkväll, fin bana och riktigt bra racing.